Hej och välkomna till Twisted Kyrkan, Twitch stream igen alltså. Jag hoppas ni kommer in och kollar lite senare. Det kommer snart börja, alldeles strax börja. Klockan är ingen aning, men i alla fall, vi kommer troligen med oss några kompisar från mina IRL-kompisar. Och en av ni har varit med förut, och det är Samifia. Säg hej. Hello. Så han kommer vara med oss bland annat. Så kanske vi kommer vara med oss igen som heter Fix on Fire, som är riktigt skön också. Så på stream kommer det troligen bli lite CS, lite Minecraft senare kanske, så vi ser. CS där, hoppas ni går in, ni ser att jag har massa 26 under, bara följa det här. Och jag kommer ha ett alert för allting. Och just det, vet du, för er som är lite bättre followers och vet du det, vill donera, så klart ni får det. Men vet du det, alltså, man kan fortsätta vara en bra följare, eller subscriber, om man bara följare. Gå in och kolla på streamen, liksom. Var ett så bra kommentar först, kommentarsfältet. Så ses, hoppas vi ses där, så ses, så jag kommer webcam där också såklart. Checka popcorn eller chips eller vad det nu blir, och bara ha det riktigt gött helt enkelt. Så jag hoppas att ni får en bra lördag kväll, så hoppas ni missar Mello, för ni ska kolla på det här istället. Så mycket jag säger hejdå. Hejdå! Glöm inte att lämna like, glöm inte att komma in och kolla. Längst ner i fältet, så ses vi där.